inte dörrarna. Jag tänkte på om dörrarna hänger ihop med det här larmet som gör att de stängs, men det gör de inte. Alltså på en skala här, det är svårt att beskriva hur starkt ett obehag är. Det här är riktigt starkt. Jag känner ett motstånd att gå in genom dörren här. Shit. Stack till i nacken precis. Det är den korridoren som jag berättade om att jag hörde fotstegen i när jag precis var ny på skolan. Och det är också den här korridoren som flera kvällsvaktmästare och även elever som de också har fotograferat ser att sal 64, att det lyser i. Då har LaxTon tagit sig till Äppelviksskolan som ligger här i Bromma. Och ikväll kommer vi undersöka den här gamla skolan tillsammans med mediumet Andreas Österlund. Här på skolan, och det är ungefär 100 år gammal skola, så berättar många elever och lärare att det händer märkliga saker. Det går en skröna här på skolan som är återkommande, och det är att längst ner i skolan i källaren så finns en bassäng där det sägs att en har drunknat någon gång på 30-talet. Man har inte hittat några dokumenterade uppgifter om det, men den här verkar leva vidare år efter år. Här var vi står nu så upplever lärare steg som går, och borta i NO-salen så finns det ett riktigt skelett och ett kranium och en hjärna från både en vuxen och ett barn. Vart de här kommer från vet man inte. Och om de påverkar det som händer här på skolan, det får vi se ikväll. Så följ med oss på en paranormala resa genom Sverige. Då har vi tagit oss in hit till Äppelviksskolan här i Bromma, och med mig här Jesper, jobbar som lärare. Ja. Du ska försöka guida oss omkring. Det är en så stor skola jag förstår. Ja, det är en stor. Och hänt en hel del spännande saker. Men du kan väl lite kort berätta om hur gammal är den här skolan och vad den används till? Skolan den är egentligen byggd i två delar. Ena delen, den som vi står i här nästan nu, den är 100 år alldeles snart. Och den andra byggnaden här tillkommer lite senare, 80 år kanske uppskattningsvis. Och den är byggd i delar under kriget, och en tid efteråt så var det en flickskola. Och senare blev det en kommunal vanlig skola, lite kortfattat. Från början var den dimensionerad för 450 elever tror jag. Idag går vi nästan 700 här, så att det är stort tryck. Om du ska, vet man kvadratmeterna på skolan? Nej, det är ingen aning. Nej. Men den är stor. Hur många våningar är det totalt? Det är, bra fråga. Grejen är att den är lite märkligt byggd i mellanplan, så egentligen är det nog 7 våningar tror jag. Men huvudbyggnaden här är liksom 4 vanliga våningar. Sen ligger den här gamla 100-åriga byggnaden i parallell halvplan så att säga. Mm. Det är några ställen som sticker ut lite grann som vi pratade inledningsvis om tidigare. Ja. Ska vi ta oss till NO-salen? Det ska bli lite speciellt. Ja, den har vi häråt. Jag ska bara visa här. Här är ju aulan också. Den är ju en ganska stämningsfull miljö. Gammal scen, och det här är en sån här stor väggmålning som Tage Hedqvist gjorde 1943 tror jag, som sitter där borta. En sån här kallagerum på Nationalmuseum typ. Oj, verkligen. Jag vet inte om det har varit matsal jämt faktiskt. Det är en aula från början. Så. Ja. Hur är det här inne i aulan? Har ni upplevt där någonting mer än att det är klart det är en stämningsfull lokal, men har någon berättat någonting om att det har hänt saker? Nej, inte vad jag kan minnas. Nej. Jag tror inte jag har hört någonting från aulan så. Nej. Det finns en del platser där som är speciellt spottade. Ja. Och en har vi här borta runt hörnet precis. Det här är ju bland de absolut äldsta delarna i skolan nu. Den här? Ja. Tittar man på utsidan och sitter gamla originalfönster och sånt där kvar fortfarande från 100 år nästan. Ja. Det här är ju då ett trapphörn som väldigt många har tyckt varit obehagliga genom åren. Mm. Och framförallt kvällsvaktmästare. Som sagt, jag har ju jobbat här i 20 år så jag har sett många komma och gå. En av mina bröder har jobbat här också. Det är ett creepy hörn liksom. Det är kallt ofta, vilket eleverna här också berättar att det är ofta iskallt. Här tar man emot mattransporter från en gammal lastkaj som också har hängt med länge. Vi har en ännu institution som ligger här ovanför med mycket gamla grejer. Kvarlever från människor, ett skelett och sådär.
Men det är också en kyla här som liksom inte riktigt går att få bort. Och det är just här på bottenvåningen? Ja, det är också andra våningen. Det är det här trapphuset som många undviker, framförallt på kvällar. Det finns ju även kulturskola och så här. Jag kan ju säga, man känner faktiskt det, för er som tittar också, att det är mycket kallare här inne om man jämför med det var innanför där. Att det är som ett drag nästan här. Ja. Av en kyla. Man känner den i nacken. Ja. Samma sak även på övervåningen. Vi har ett arbetsrum där uppe och som vi aldrig får upp värmen i, trots element och sånt där. Så den har till och med fått namn kylskåpet. Det måste vi kolla på. Ja, vi kilar upp. Ja. Jag vet inte om det är för att man har åkt bil länge, men man känner sig lite halvyrslig. Lite gugg. När vi åkt några timmar, men man kan ju känna igen vissa sådana här situationer som är nu, när man känner igen signalerna som man känner rent kroppsligt när man går i vissa byggnader. Och lite sådana vi bara fick när vi kom in där nere, att man känner sig lite svag i ben. Man får lite så här, så jag vet inte, vi har åkt bil i ett par timmar, det kan vara det också, men intressant är det i alla fall. Här inne har vi kylskåpet. Ja, det är här inne. Ja, det här är bara ett litet kallt arbetsrum. Ja. Det var också ganska kyligt. Ja, här är kallt. Här är en gammal NO-institution. Och framförallt det som är gammalt, det är ju, vi har ju massor, det är en 100-årig skola, så det är lite som Naturhistoriska riksmuseet med uppstoppade djur. Det här är väl kanske det mest anmärkningsvärda vi har här. Det är ett riktigt skelett faktiskt. Det är ett äkta skelett. Äkta skelett. Den har varit med i undervisningen här sen skolan byggdes. Man vet inte vem skelettet tillhör? Nej, vi har en skoltidning här som gjorde en grundlig undersökning verkligen för 10 år sedan ungefär, där man försökte hitta dels i arkiven gamla kvitton eller inköpshandlingar eller något sånt där. Och där tog det stopp. Vi ringde runt till Riksmuseet bland annat. Vi ringde runt till, jag tror till och med hörde av sig till Rättsmedicinska, någon sorts idé om att den kunde komma därifrån. Men egentligen vi hittade ingenting. Alla minns den, gamla elever från flickskoletid. Så den har stått här sedan, vet du hur långt tillbaka den har varit här? Alltså, en gissning är väl att den har hängt med från början. Riktiga skolskelett har man ju inte använt i undervisningen på länge. Men jag vet inte. Det tog stopp så att ingen har kunnat svara på det egentligen, men alla minns den, så att den har funnits här jämt i princip. Spännande, det har man ju inte stött på. Ett äkta skelett på det sättet. Nej. Och det är så konstigt för många så att elever som kommer upp idag tror nästan inte på att den är äkta. Det kan man dock se här. Han har fortfarande plomber och lagningar i tänderna från... Just det. Kan man sina grejer så råder det ju ingen tvekan om det. En man. En man vet man. Har jag hört. Serialärarna. Mycket sån här liksom, lite halv-creepy grejer. Det här är ju bara modeller, va? Men här har vi skelettdelar. Nu vet jag inte vad som är vad där, men någonting av det här är ett lårben från en människa. Här är också ett riktigt kranium. Som var någon en gång i tiden. Får man säga, det är en lite speciell skola som har massa sådana här grejer, eller? Ja. Det måste vara lite unikt i Sverige, eller? Alltså, det finns många gamla skolor som har. En del har ju valt att begrava det och en del har kvar det liksom. Och, skoltidningen hade faktiskt en artikel förra året om de här, där vi bad alla våra lokalpolitiker uttala sig om vad de tyckte vi skulle göra med skelettet. Och det var lite delat. En del tyckte att vi får bestämma det själva. Andra tyckte att det är väl fantastiskt om det finns ett riktigt skelett kvar som någon kanske har donerat en gång i tiden och sådär. Men det är ju märkligt alltså. Det är jättekonstigt att stå och hålla i någon skalle på det här sättet liksom. Ja. Han gick runt här en gång i tiden och hette något och hade tankar och känslor. Ingenting att saker att flytta på sig, det är mer att det är känslan här. Ja, det är känslan. Ja. Ja, det är så många som har sagt genom åren att så här, jag hörde fotsteg i nollkorridoren när jag gick och hämtade läxan. Och så var det inte så mycket mer med det. Så att det är många som har upplevt obehag sådär, eller känt saker. Men det är lite svårare liksom att säga att det var den som sa det exakt där och då. Utan det är mer en allmän känsla genom åren som upprepas. Och vissa platser som det här hörnet då, eller nollkorridoren. Är det här nollkorridoren? Nej, den är längst ner i skolan. Ja, men bra, jag tror att det där rummet ska vi ha lite koll på ikväll där. Och det finns en fortsättning precis bakom dörren här också. Ja, det är ännu mer uppstoppade djur. Ja.
Här har vi ju faktiskt 2 uppsättningar människohjärnor. Äkta människohjärnor? Äkta människohjärnor. Och det här är också en sån där, för ett par år sedan så hade vi många elever som tyckte att det här var väldigt obehagligt. Och det var inte bara hjärnan då, utan det var liksom allmänt djur och grejer i sprit. Och då, de här stod på en lite mer central plats här för mig då, men då stängde man in dem i de här skåpen och satte till och med för papper och sånt där. Så att det var en del som inte ville gå här för att de tyckte det var så jobbigt att se på de här. Men sen så togs de där bort vid något tillfälle. Men det här är en människohjärna. Och den här har också skoltidningen skrivit om och forskat i och fått hit en läkare som då har kunnat bekräfta att det här på baksidan här är då en liten barnhjärna. Och hon uppskattade den grovt till kanske 10, 12, 14 år. De gjorde en grov uppskattning att det här barnet borde ha varit född någonstans i början på 1900-talet. Och jag minns inte exakt hur den logiken gick. Men jag tror att det här är någonting som många har både tagit lite mer illa vid sig, men som också är nästan ännu konstigare. Ett skelett är ändå ett skelett på något sätt. Jag tänkte väl säga att om det där var creepy så är det här verkligen ännu värre, tycker jag, att det är hjärna på det här sättet. Verkligen. Här finns det ju verkligen kvar allting. Oj. Ja, jättekonstigt. Ja, men, och det här är ju NO-salar och det tror jag att det har varit väldigt länge. De är ju specialbyggda med ventilation och för laborationer och sånt där också. Så det går ju inte att ha som i vilket klassrum som helst. Utan förmodligen så har den här NO-delen legat här länge, jämt kanske. På ett sätt som andra klassrum inte gör då liksom. Just det. Ska vi fortsätta i den här korridoren eller ska vi gå ner igen? Eller ja, vi kan gå runt här så vi kan bara visa hur det ser ut där sen. Ja, vi är här ovanför. Ja, precis. Ja, just det. Här har vi hela här aulan. Är vi, ja. Just det. En liten läktare där, ja. Vi kan ta 60-korridoren då och sen gå ner till simbassängen. Ja, bra. Då är vi uppe i det kallas för 60-korridoren. Ja. Och här ser du att det brukar hända lite spännande saker, eller? Här har det hänt saker. Här faktiskt har jag varit med om en grej själv när jag var ny lärare här för 20 år sedan. Då hade jag kommit hit en söndag vid sen eftermiddag och satt i ett arbetsrum som ligger precis i mitten på korridoren här. Och att komma hit, det betyder att man larmar av själv och att man liksom öppnar dörren. Och jag var helt ensam i hela skolan. Det var en larmad byggnad som jag kom till. Och då sitter jag där inne och jobbar och hör hur det kommer någon i korridoren här. Jag hör liksom fotsteg hela vägen härifrån till mitten av korridoren ungefär som stannar utanför den här dörren. I och med att jag sitter där och hör dem komma så väntar jag mig liksom att någon ska öppna också. Och när ingen gör det så avvaktar jag några sekunder liksom innan jag går och öppnar dörren och så står ingen där. Och det var jävligt creepy. Det här, alla mina elever har fått höra den här historien i olika former genom åren, så har jag berättat om det här. Det är liksom mitt bidrag till de här olika sakerna och rykten och sånt där som sker. Men det som kanske, om man liksom ska lägga ihop saker, så vi har en biträdande rektor som har jobbat ungefär lika länge. Hon har berättat att i det arbetsrummet så har det alltid funnits berättelser om steg uppe på vinden och att det har hörts ljud där uppifrån. Och alltså det är nog en blandning av en råvind och ett ventilationssystem där uppe, så att det finns liksom ingen tillträde för någon där. Och precis kort efter så finns sal 64. Och den finns det mycket berättelser om, det klassrummet. Och det som har hänt där framförallt, det är att lampan i det klassrummet tänds och att ibland också dörren öppnas ut i korridoren. Och det här vittnar både elever om som har gått förbi här lördagskvällar och sånt där, och så har de fotat liksom ljuset där uppifrån. Kvällsvaktmästare, de berättar samma historia. När de släcker skolan så är det ju en ganska creepy att gå igenom hela Burkaskolan. Så de brukar börja här borta liksom, och de släcker ner och så backar de hela vägen ut och kan gå ut genom huvudentrén. Och vid flera tillfällen så har de då berättat att när de precis ska gå så ser de att det lyser uppe i 64 här. Och då måste de gå tillbaka. Ja, 64. Jag har haft det som klassrum flera gånger och det
Jag vet inte, det är inget trevligt klassrum. Det är inget konstigt, det har inte hänt någonting där inne. Jag tänker, det som är intressant också, i och med att det ligger i mitten här också, i och med att du hörde steg, det är ganska lång väg att ta sig åt båda håll. Ja. Oavsett om man vill gå ut. Jag tyckte det var obehagligt faktiskt, så att jag packade ihop mina grejer och drog efter det där. Så det var till och med så? Ja, det var så. Jag tyckte det var skitkonstigt. Så jag gick iväg och så tänkte jag, vad fan, om det är någon här liksom, då kan jag inte larma, då kommer jag ju larma in den. Men det gjorde jag ändå. Och så stod jag faktiskt och väntade ett tag också för att se om det kom någon. Nej, det kom ingen. Så det var skumt. Ska vi gå vidare till 64ans rum där, får vi se. Jag vet att min bror var vaktmästare ett tag. Så både han och hans andra kollegor berättade om att det lyste i det här klassrummet då. Han kan inte svära på att det alltid var här. Men det finns många tillfällen när det har varit just det här klassrummet. Som man vet liksom. Ska vi se här då. Ja, men det kan ju vara spännande med belysning. Ja. Det är ju alltid så när det är elektricitet och när det är saker som tänds och släcks. Men vi släcker här nu i alla fall, så vet jag att jag har släckt det. Var den här dörren också som brukar... Ja, precis. Den har också stått öppen. Så att jag vet att när Skoltidningen har skrivit om det, då har det bland annat gått elever ute på gatan här på Alviksvägen. Och då ser man ju då genom korridoren att det lyser i klassrummet. Och då betyder det då att dörren också är öppen. Från baksidan kan ju dörren vara stängd så att säga. Då ser man ju bara att det lyser genom fönstret. Men ser man det från gatan här, då är ju dörren öppen också. Just det. Bra, men vi lämnar den stängd då, får vi se. Ja, precis. Så då har vi tagit oss högst uppifrån, känns som, till längst ner, till nollkorridoren. Lite ökänd korridor. Den är många elever som inte har vågat gå ner här genom åren för att de tycker att det är lite kusligt och creepy. En del skickar sina föräldrar, framförallt yngre elever, så får de, om man har glömt någonting i sitt skåp och sådär, behöver hämta det. Det finns en dörr längst bort som leder ut till massa kulvertar, som jag tror också kanske har varit så här evakueringsvägar för krig och bombskyddsrum så att säga. Och de går under skolan och längs med skolan och sånt där. Vid något tillfälle har elever varit in och gjort reportage där och hittat konstiga grejer. Inga kanske mystiska grejer, men de har hittat någon gammal stol och det har varit handavtryck på väggen och sånt där liksom, som har byggt upp stämningen kring den gamla miljön som nästan ingen har varit i. Men nu är vi liksom under jorden. Marknivån ligger ovanför fönstren här, så att en del elever har sina skåp allra längst här nere. Och det är många som genom åren inte har varit så förtjusta att gå ner här, som tycker att det har varit, de har hört typ fotsteg och sånt där och känt som att de inte varit ensamma, och då har de hellre skickat hit mamma och pappa för att hämta prylarna. Det är en avlägsen plats det här. Det är sällan det är lärare nere här och sånt där också. Vi har hemkunskapssal och en slöjdsal här borta. Så det är ett litet sånt här avlägset hörn av skolan som man lätt glömmer. Över en så lång tid som jag ändå har jobbat här så är det som ett litet pärlband ändå av berättelser som lite säger samma sak. Det här är en otäck plats, där hörnet här borta är salen är inget kul, och den här simbassängen som vi ska kika på, den är den mest mytomspunna platsen tror jag. Men det kommer som igen ändå, du tycker som under de åren att det är ungefär samma platser, att det är det hörnet, det är den här korridoren, det är lite intressant ändå. Ja. Och att det går igenom generationer av elever också. Precis, precis. Jag är sugen att se den här bassängen. Ja, precis. Nu är vi i idrottshallen. Det är också en gammal byggnad som har funnits med, tror jag, sen första huvudbyggnaden stod kvar här. Så det är en gammal fin idrottshall det här, men den har också resten av en gammal simbassäng här inne som vi ska kika på. Här är riktigt gammal. Här är liksom så här gamla dörrar och grejer som är kvar också. Då ska vi se, står vi i bassängen? Ja, nästan. Eller ja, det gör vi tror jag. Det här är ett väldigt speciellt rum. Här inne fanns en relativt stor bassäng för länge sedan. Och det är alltså från innan andra världskriget och framåt. Jag vet inte exakt. 30-tal i alla fall. Ja, det är det absolut. Och den här bassängen trodde vi alltid var till för att man skulle undervisa barnen att simma i. Men det har visat sig i efterhand att den var mer till för hygien för de fattigare barn liksom, som inte kunde tvätta sig. Så att det var en bassäng som var förknippad med mycket ner i kallt vatten liksom, och den var inte omtyckt. Men det som framför allt är väldigt seglivat här, det är ett rykte om att ett barn har drunknat här inne. Och det var också en av de första sakerna jag fick höra när jag började här på skolan. Det var elever som upplyste mig om det. Så här, du vet att det är ett barn som har drunknat inne i en bassäng. Och det här golvet har ju legat här så länge jag har funnits på skolan. Och det konstiga med det här ryktet är att det lever vidare. Och senast i år har jag fått höra av sexer som kommer upp och som frågar, är det sant att någon har drunknat?
Och det här förnekar vi ju hela tiden. Vi säger nej, det där vet man ingenting om. Men ska man vara riktigt källkritisk så har vi ju ingen aning faktiskt. Alltså, det är ju ingen som heller kan säga att det inte har hänt. Men det finns inget dokumenterat kring det? Man vet att det är någon som faktiskt har drunknat här? Nej, men det är inte heller någon som verkligen har letat efter det. Utan det är, så att säga, skulle det ha hänt så är väl det 80 år tillbaka i tiden eller något sånt där. Och det var länge sedan någon som hade den kopplingen fanns på skolan så att säga. Men det spännande är att hela den här bassängen finns kvar här under golvet. Så att det är bara ett golv som ligger, så under det här golvet ligger hela den här gamla tvagningsbassängen kvar med sitt kakelgolv och allting. Och här är en lucka faktiskt som man kan komma direkt ner. Nu är den lite hård, men nu ska vi se. Ja, kolla. Ja, kolla. Så här har vi den gamla bassängen. För jag tänker de här väggarna måste ju vara ändå att det är bassängväggarna. Ja, precis. Det är ju som en gammal simhall här inne. Precis. Måste man kika ner. Och jag tror att den här var lite bortglömd några år, men sen hade vi en översvämning som relativt nyligen som gjorde att den här blev aktuell igen så att säga. För hela bassängen blev fylld fast under golvet så att säga, så den fick pumpas ut och tömmas. Men det är lite kusligt nästan så att återigen var bassängen full med vatten fast under golvet. Liksom. Ja, just det. Men vittnar man här någonting om någon speciell upplevelse? Eller alltså elever får inte vara här. De får inte vara här? Nej, utan det här är som ett bortglömt hörn så att säga. Det här, alla har hört de här berättelserna och någon gång ibland så har det väl varit någon liten jag vet inte, någon cirkelträning eller något sånt där här inne. Men ryktet om det här som sagt, den är alltjämt levande. Och ja, men vad spännande då. Ja. Det är ju verkligen bassänger. Ja, precis. Och, lite kul ändå att se om man, och spännande att se i kväll och natt när vi dokumenterar här, om man får fram någonting just kring det här eventuella drunkningstillfället som har skett här då. Nu det är en REM-teddy. Den funkar på så här sätt om någon ska komma nära. Och här har vi en som går på statiskt ställe. Den kommer ändra färg på tassarna. Nu är den röd och då kan vi se om någonting kommer nära så kommer den hoppa över till grönt i så fall. Och här har vi en PNB som är placerad på bordet här. Så någonting passerar. Då är vi i det här bassängområdet och vi placerar ut en REM på ovanför bassängen. Vi sätter ut rörelsekameran under golvet här. Det finns en lucka man kan gå ner där. Så aktiverar den, lägger ut den, så om någonting händer där så fotar ner. Den är på rec. Där har jag placerat den. Det är svårt att se när mörkt här, men en ganska lång korridor. Så om det är någon som har drunknat här och det visar det på kameran. Där är rörelsekameran, som någonting rör sig här nere så kommer den fotas. Så du får gärna visa dig. Vi är nu färdiga med placering av alla kameror. Vi har lagt lite utrustning framför allt och övervakningscentralen är igång och rycka där uppe. Andreas har kommit hit och vi tänker att vi nu kommer gå över till hand. Så han får gå runt med en handhållen kamera och känna in. Han får helt enkelt följa kablaget. Vi har inte briefat Andreas om någonting av det de har berättat om, vad som har hänt här. Så det kommer bli riktigt intressant att se om han snappar upp någonting av de pistolerna som finns här. Så vi går över till Andreas nu då. Och det är dags för din runda. Yes. Laddad? Som alltid. Gott. Ta en första titt på. Ska vi se. Alltså jag dras ju intuitivt, så dras jag uppåt. Så det är uppåt som jag kommer gå först. För att se varför jag känner att det är uppåt som jag ska gå. Kan vara en första ingivelse. Eller så är det att det är någonting just här. Okej. Redan här nu känner jag hur det blir en temperaturskillnad.
Det är ingen ventilationsström ovanför. Det var som att temperaturen gick ner ganska rejält här. Jag har ju på mig rock och vantar här så jag borde inte frysa, men det gör jag. Jag fryser faktiskt här. Vi går vidare. Kommer jag vilja återgå till den här kylan sen. Fy fan. Här. Det är som att det strålar ut obehag i den här korridoren. Jag kommer i kontakt med det här i trapphuset. Det är som att gå in i en vägg. Gud. Alltså på en skala här, det är svårt att beskriva hur starkt ett obehag är. Men det här är riktigt starkt. Jag är inte välkommen här. Jag känner ett motstånd att gå in genom dörren här. Ett väldigt starkt sånt. Och jag tycker mig se någonting längst bort i korridoren, borta vid övervakningskameran. Ska vi se. Nu ska vi se. För mitt inre här så har jag som en skuggskepnad. Den gestaltar sig längre än mig, längre än mina nästan 1,90. Och den kom upp ganska nära mig. Det här är nog ett fenomen som jag är ganska säker på att andra har sett. Man har gått där så är det som någon tränger sig på. Det är väldigt hotfullt här just nu. Shit. Jag stack till i nacken precis. Jag har ett halsband på mig. Jag har ingen lapp i den här rocken som skulle kunna... Därför som killarna kollar på sen. Stack till som ett nålstick typ. Jag skulle precis säga att det luktar som på ett sjukhus här. Fan. Otroligt intressant, för att jag har inte gått långt alls innan det börjar hända saker och ting här. Väldigt påtagligt. Av någon anledning så är det som att energin släppte lite efter det här sticket i nacken. Om det har med det att göra. Jag har en skepnad här, precis 3-4 meter ifrån mig. Det ser som en snabb skugga som ilar förbi. Fast det är samtidigt som att han står still. Det är som att... Kommer och går. Det känns som en man. Det känns som att han... Det är en man. Det känns som att han var involverad i att bygga skolan. Det känns inte som att han har jobbat i skolan nödvändigtvis som lärare eller någonting. Han har en annan koppling till skolan. Det ska bli intressant att se om det är så att kameran kan fånga upp ett EVP här, ett röstfenomen. För precis innan, som jag säger att jag hör en röst, så hör jag en röst. Det är som liksom, wow, någonting. Det blir iskallt här nu. Det skulle jag säga i alla fall. Det känns som att han har varit med och byggt det här. Så han har varit ganska krallig, ganska muskulös. Jag har fått en snabb glimt av honom. Det känns som att han är... Det känns som att han är någonstans i 45-50-årsåldern. Lite osäker för jag har sett en så kort tid. Kal på huvudet och hår på sidorna. Det är grånat, men jag vet att han har varit brunhårig när han var yngre. Jävligt blängig blick, ursäkta franskan. Jag tror definitivt att jag ska återvända hit med Niklas och Tony. Helt klart. Helt klart. Jag ska se, jag ser inte. Det är var den är, eller vem den är som går igen här, så är den här korridoren. Och det avtar här borta av någon anledning. Jag stärker det här. Jag har nästan lite som, jag ska inte säga hjärtklappning. Men det är typ som tryck över bröstet. Som jag inte vill knyta till mig själv. Jag är lätt skärrad
efter det jag upplevt, men jag var inte riktigt beredd på att det skulle smälla till så hårt så fort. Jag är nästan rädd att jag inte kommer känna lika starkt på de andra ställena nu, för det är så himla... Alltså i mitten på korridoren här. Nästan mitten på korridoren här. Här är det... Jag vet inte tusen om man har dött här eller om det är något annat, men det är som en extra kraftfull plats precis här. Jag kände det både när jag gick in och nu när jag är på väg ut härifrån. Jag tror att jag väljer att gå ner här. Det ändå är i krokarna. Jag kan svära på att jag såg någon i ögonvrån här precis vid jag öppnade dörren. Om det är någon här, stäng dörren. Eller gör ett ljud, jag såg dig. Jag var en ganska liten gestalt. Ett barn eller en ung kvinna. Någon som inte har blommat upp lämnat tonåren bakom sig. Den här höjden ungefär mot mig. Där någonstans kanske. Här har vi henne. Höjdmässigt. Så nästan ut att vara lite sådär 40-50-talsklädd. Jag vet inte om det är fantasin som skenar iväg med mig om hon hade skoluniform på sig. Men hon känns inte illasinnad, hon känns nyfiken. Det känns som att hon ställer sig i trapphuset här för att liksom... Vem är det som kommer ner för trappen? Men det känns som att hon är väldigt intelligent. Tysta Stina, tysta tjejen i klassen. Jag är ganska säker på att man kan se den här flickan i ögonvrån som en flicka. Hon var nog på medial alltid för att se henne. Nu när jag går djupare in i korridoren här så känner jag ett snarlikt obehag som korridoren, planet ovanför. Men inte närheten så starkt. Det känns som att den här flickan som jag... Och där tystnade larmet. Det blir oerhört intressant att se om det är någonting som har en naturlig förklaring. Jag ska kolla med uppe i övervakningscentralen här sen. Jag tror att det här är flickans domäner. Det här planet på något vis. Jag känner ett obehag som kommer och går. Och... det är som att utöver flickan och den här mannen på det andra planet. Så det är som att det är en tredje energi. Den särskiljer sig från de andra. Som sveper förbi mig då och då. Men jag vet inte än om det är en ande-närvaro eller om det är ett energiminne. Den väcker starkt obehag i kroppen. Så jag kan tänka mig att är man här och är sist att stänga skolan innan man går hem, eller man är och städar, så är det precis den känslan som jag har i kroppen just nu. Jag ska se här jag har. Nu ska vi se här. Jag vet inte om det var ett larmet gick som gjorde att jag kom av mig, eller om det var uppenbarligen så den här flickan igen som fick mig att glömma bort vad jag gjorde. Jag kom på att jag har en liten bit kvar att gå här. Det var kanske tur att de gav mig en walk ändå. Så jag kan ropa på mig faktiskt gå vilse. Idrott. Även här känner jag som ett litet stopp. Det är nästan som att jag vill fråga om det är någon som är här. Som man inte stänger sig på. Okej. Det är någon minnesenergi kvar här inne. Det har sett annorlunda ut. Jag blir förvirrad. Det har sett annorlunda ut här inne. Jag flyttar på det här rummet på något vis. Längre hitåt. Det har inte sett ut så här. Det är någon som kommer ihåg det som inte är jag. Det känns verkligen som att det är någon som vill visa. Hon vill visa
Det är som att någon är framme och rör vid REM-podden. Och sen när jag försöker ta kontakt så är det någon som springer iväg. Det är som att ljudet av en boll som någon studsar eller någon smäller igen en dörr. Det är någon som är riktigt blyg som är kvar här. Vad heter du? Felicia. Plocka upp. Tack Felicia. Om du heter Felicia. Ska få fokus här. Men gud. Jag tog fokuset här. Tar vi igen. Varför blir jag helt skakig? Jag vet inte precis på kameran. Hela min arm börjar skaka här. Jag tror jag känner någons rädsla. Det är inte bara att någon är blyg utan någon är lite rädd också. Okej. Jag kommer gå nu, Felicia. Ta en liten titt i förrådet här. Nej, det ska jag inte göra. Förrådet här bakom är hennes kryp in på något vis. Jag vet inte om det alltid har sett ut så här, men det är som att kliva in i någons hem. Det låter jättemärkligt att säga, men jag får liksom ett motstånd där. Inte ett hotfullt, utan mer som att snälla gå. Jag tänker respektera det. Får en sorgsen känsla. Blir liksom gråtmild. Det är som att den här byggnaden är, att vi pratar mer än 3 andra, det kan jag säga. Nu ska vi se. Här kan jag gå höger. Här kan jag gå vänster. Känns som att det här kanske leder ner till en större salen. Okej. Här har vi övervakning. Vi har en PNB. Och en REM-podd. Har en figur i periferin här. Kommer väldigt fort, väldigt svårt att avgöra vem det är jag ser. Får upp någonting om en skolsyrra, sjuksköterska. Fast inte det sjuksköterska jag ser, det är något annat. Jag såg en man, nästan som en vaktmästare eller någon som skyndade förbi. Vaktmästaren, får jag säga, men det känns inte som att han var en lärare. Han såg ganska, ursäkta ordvalet, slafsigt klädd. Ska vi se. Vad är det för någonting jag känner här? Det som händer just nu är att jag plockar upp 3-4 snabba intryck i korridoren. Här är definitivt ett energiminne. Det är som att någon går igenom en vägg eller går igenom en dörr fast dörren är stängd. Han är inte riktigt se om det var en dörr där som sker mellan. Som en loop som går precis tvärs mellan de här dörrarna som är här i mitten på korridoren. Så jag känner någonting direkt när jag passerar den podden. Det känns som att det är en del trafik här. Jag tror inte att det är här som vi kommer få starkast kontakt ikväll. Jag kan ha fel, men jag tror inte det. Jag tror att det är högre upp i byggnaden. Men här händer saker definitivt. Men jag tror inte att det är den sortens fenomen som vi kommer få kontakt med. Jag tror faktiskt jag skulle vilja säga så här att orsaken om man är rädd när man tar den här passagen är att det känns som att man tittar i nacken hela tiden. Framförallt strax innan det här området. Någonting fischer här. Jag kan inte riktigt sätta fingret på vad det är som försiggår här. Jag försöker tänka på att det är som att jag försöker lägga ett pussel. Jag börjar med hörnbitarna och jobba mig inåt. Och här kommer jag verkligen behöva Niklas och Tonys hjälp för att förstå vad det är frågan om. Vart är vi nu? Jag vet inte om det är ett ljud utifrån eller ett EVP-röstfenomen. Det lät som någon som nynnade precis. Jag lyssnar där. Den har ett ljud.
Jag känner inte till husets alla ljud, men jag hör ett ljud som att någon stänger eller öppnar en låda. Men det känns mer som att det kommer utifrån korridoren här. Möjligtvis det här hållet. Får lite bråttom ut i rummet egentligen först när jag går ut, fast jag är inte rädd. Jag tror jag plockar upp andra människors rädsla. Man har bråttom ut därifrån. Det har säkert sina anledningar. Dörrar stänger det här i skolan. Vi har nog fått det på övervakningskameran, så vi måste kika på det. Båda de dörrarna. Här är en av de där. Här är jag. Den här dörren, den öppnade med kulan var stängd. Okej. Och den här har ingen magnet. Den är öppen med. Vill ni veta så? Ja. Vi är precis vid den dörren och det har jag bandat på Sony. Så ser jag en flicka. Okej. Ja. Här. Ja, hon har följt med lite grann. Sen en annan chef som har följt efter mig lite grann. Känns som att de har gått efter mig hela tiden. Intressant här. Men den här var också stängd. Den här var stängd. När larmet gick så kom jag ner och då hade den dörren stängts. Vi har problem med ett larm som går igång också hela tiden. Vi får inte av det. Och vi var ned, du och jag, tidigare. Stängde av det. Ja. När du gick en runda, Andreas. Och då var den dörren öppen i alla fall. För jag satt där på bänken och du gick här ute och pratade i telefon och försökte ringa lite folk och se hur vi ska göra. Varför slår larmet igång? Jag gick ju aldrig förbi här. Du gjorde aldrig? Nej, jag har ju bara följt kablaget. Ja. Och den dörren till, det blir andra till höger var öppen. Det var där vi gick igenom. Och då sa du också, ska vi stänga dörren då till vaktmästeriet? Nej, men du sa, den har varit öppen hela tiden, sa du. Så vi har inte stängt den enda dörren, men nu börjar dörrar stängas. Larmet går igång. Jag hörde dessutom ljud när jag var i det här rummet med de här uppstoppade djuren och skelettet. Det var från ting. Så det var som att någon höll på med typ en skolbänk eller vad som smällar typ. Det kom utanför. Så här, okej. Ja, ja. Kan vara att ni har gjort någonting. Kan vara att det har att göra med dörrarna. För att stängs dörren fysiskt så blir det ett ljud. Ja, just det. Så enkelt är det ju. Men precis här så var jag så flicka. Den här höjden ungefär. Var hon här? Hon var precis i dörrhålet. Så när jag kom i trapphuset här och skulle vidare vart det nu var. Så är det här som jag ser henne. Okej. Sista dörren är här borta. Den det där är ju inget fall. Nej. Jag sprang för att stänga larmet. Jag har en känsla av att någon följer efter mig på flera partier. Ja. Och det kan jag göra med det. Det är någon som har gått och bakom mig då. Jag känner det nu också. Det känns som att någon står stilla. Ja, här ryste jag till. Ja, det känner jag. Wow. Här fick jag rysning. Ja, jag är riktigt stark. Kolla håren. Bara rakt upp. Kolla den där. Ja. Jag gick in i ett fält, rakt in i ett fält. Den här känslan har jag varit i kontakt med tidigare. Så det är någon som rör sig runt i huset. Ja då. Helt klart. Nu är det runt. Jäklar häftigt. Jag känner också riktigt... Jag bara boom, slog det till. Den här är också en dörr som är stängd. Den här är stängd och den är en branddörr. Det är en brand. Okej. Så Men den... den här dörren var öppen. Den var öppen. Jag såg genom att jag sänkt. Det är en mekanisk dörr. Det här är en mekanisk dörr. Det är en mekanisk dörr. Och den här kan inte. Den här stängdes strax efter att Andreas gick upp här tror jag, i trappen. Ja. Plötsligt så såg jag att den hade stängts den här. Precis. Klockan har ju precis slagit 12. Och någonting händer med skolan. Vi har gått runt det tidigare. Vi har inte känt någon rysning, ingenting. Nej. Och så helt plötsligt kommer rysningar och dörrar börjar stängas. Det är spännande. Ja. Och det här, vi har inte hunnit ta briefingen med dig ännu, Andreas. Nej. Den måste vi hinna ta också nu. För det händer ju precis när du kommer tillbaka. Så drar larmet igång och dörrar stängs. Jag undrar om det inte kan vara så att min promenad att jag har aktiverat upp huset lite grann. Eller så är det tidsstyrt. Ja. Men det är ju... vi pratar inte om en ande, vi pratar om ganska många. Ja. Okej, du har ju gått en vandring
Det enda du fick reda på det var att du ska följa kablarna. Och det är ju 6 kameror. Så du har ju fått gå runt lite grann. Först tänkte jag, gud vad skönt att fått direktiven att följa kablaget. Framförallt en som står huskropp. Men direkt när jag kommer ut till rummet som vi står i nu så känner jag att jag vill gå upp här. Så jag knallar upp för trappan och ganska tidigt i korridoren som följer där så får jag kontakt med en skuggskepnad som verkligen kommer fram till mig och visar sig ganska stor och skrämmande och hotfull. När jag liksom har känt in den här mannen som det visar sig sen så är det en man som förvisso är ganska reslig i kroppen och ganska krallig. Och jag förstår ganska snabbt att han har nog inte varit här som lärare utan jag tror att han har varit här när man reste det här huset. Lite kal upp till så här, hår på sidorna, grånat, känns som att han haft brunt hår och där börjar det hända saker. Dels för ett tryck i bröstet och sen blir den här hotfullheten ännu större. Bara när jag pratar om honom så känner jag hur det liksom kommer som en kyla här. Jag var tvungen att dubbelkolla hur går cirkulationen här inne. Är det liksom ett ventilationsschakt precis ovanför? Det var det ju inte. Han känns som att han är ganska medveten om sin plats här. Jag tror till och med att han har dött i huset, att han har förolyckats här. Antingen inne i huskroppen, en byggarbetsplatsolycka då. Eller att han har dött här någon annanstans. Men du mötte, var det i korridoren här? Ja, precis. Upp här och sen till vänster. Och det kommer verkligen pang. Ja. I min värld så är det ju, nu ska jag gå runt och känna in här så får vi se vad som händer. Men det slog verkligen till riktigt starkt. När jag går därifrån så väljer jag att egentligen då gå ner för trappen här. Och till vänster. På väg ner för i trapphuset här så ser jag en flicka. Ungefär den här höjden. Känns lite 40-50-tals klädd. Jag vet inte om det var min fantasi, men känns som hon hade skoluniform typ. Hon står precis i dörren tvärs över hallen. En dörr som det verkar ha spökat lite kring nu ikväll. Jag släpper henne lite där. Jag får lite intryck och lite om hennes personlighet och sådär. Inget namn än. Utan jag kallar henne för Tysta Stina. För att hon känns som att hon var lite i bakgrunden. Så det kan bli en liten utmaning att attrahera fram en kommunikation. Men sen fortsätter jag vidare i den här korridoren då som löper här nere. Det är där jag tror larmet går också. Just det. Jag får en förnimmelse där, inte lika stark som här uppe. Men när jag börjar försöka kommunicera, då smäller larmet igång. Sen om det finns en naturlig förklaring till det eller inte, det kommer ju visa sig. Jag tappar väl lite fokus där. Jag vet inte om det är att larmet går. Jag brukar inte bli störd av ljud. Jag glömmer till och med bort vart jag ska gå. Jag vet att jag ska följa de här kablarna. Men jag börjar ge mig på väg tillbaka och kommer på att jag har inte gått till en station. Jag har inte kilat bort hela vägen till övervakningen. Det är ju där som jag öppnar dörren som leder till ett annat trapphus. Där väljer jag att gå ner och kommer ju till omklädningsrum och lite sånt där. Och där får jag en riktigt intressant kontakt. När jag kommer in i rummet, den här salen som är där längst in. Där får jag en förnimmelse av också en flicka, en annan flicka. Och hon är på REM-podden och duttar. Nu tänkte jag inte om den var inställd på temperatur eller på beröring. Men där uppstår en viss kommunikation. Hon heter Felicia. Hon är ännu mer blyg, ännu mer tillbakadragen. Och då blir jag slagen av en väldigt sorgsen känsla. Jag blir väldigt gråtmild, jag känner att jag är nära till tårarna. Men jag lyckas få henne att visa att hon är där. Och jag vet inte om det är ja till namnet Felicia när hon rör vid den podden en sista gång. Eller om det är att hon bara visar att hon är där. Men jag kommunicerar till henne att vi kommer komma tillbaka till dig. Vi kommer vara flera. Men vi vill dig väl. Så jag har skickat ut bilder till henne från mitt liv. Att jag har 2 döttrar och att jag har skickat ut dem mer. Så jag hoppas att det har liksom smälta in hos henne att vi är inte farliga. Hon tycks söka sin hemvist i ett litet förråd där. Hon har också visat mig bilder på passagen in att det har sett annorlunda ut. Jag vill liksom flytta duschrummet på något vis. Närmare trapphuset. Alltså egentligen bara att man har flyttat ett rum eller om det är 2 rum. Men jag uppfattar henne inte som hotfull. Men jag kan tänka mig att kommer man in med fel energi där så kan man nog bli förskräckt över att man tror att det är någon där inne. Sen fortsätter jag ju vidare lite grann. Och jag kommer till en passage där det känns som att det är mycket energiminnen. Jag får nästan visa er vart det var. Svårt att beskriva när jag gått igenom. Men, var det den långa korridoren längst ner? Ja, precis. Det står en REM-podd och en PMB. Det är någon slags köksingång eller varuingång då. Där får jag 3-4 snabba olika energier som inte riktigt vill kommunicera med mig. Jag fortsätter in i det här rummet där det är något förrådsrum eller något biologirum vad det skulle kunna vara. Svårt att se i mörkret där. Men
det är egentligen där som jag känner ett obehag. Det kanske mest påtagliga upplevelse som jag haft, det är ju att jag får en känsla av ett stick i nacken. Och den här jackan har jag ingen lapp som på något vis är sticksig eller något halsband som skulle kunna orsaka det. Utan det kändes verkligen som att när man får en spruta eller att man tar ett häftstift i nacken. Så. Nu minns jag inte om det var på det här planet eller planet under. Men det är en av korridorerna. Och det var väldigt påtagligt. Det som har slagit mig när jag gått runt här, det känns som att de starkaste aktiviteterna som jag har känt hittills är kopplade till den här delen av byggnaden. Om det är den här delen av byggnaden som är sammanlänkad med idrottsdelen. Här känns det lite lugnare. Problemet som är här, det är att det finns fler än en som inte är bundna till ett rum eller en specifik del av byggnaden, så de kan röra sig fritt. Den som har fångat min uppmärksamhet mest är kanske den här flickan Tysta Stina här nere. Vem är hon? Varför är hon kvar? Den här Felicia tror jag att vi kommer kunna etablera kontakt med och få svar varför hon är kvar. Den här mannen som är där uppe, där kommer vi nog få ganska starka värden tror jag på statiska fält så där ska vi nog ta med oss utrustning upp till tror jag. Bra. Får du känsla av att de är fast här eller blandat med energiminnen eller hur känns det där? Merparten det som sker är platsbundet. Nu känner inte jag till vilka sägner eller legender eller anekdoter som figurerar kring det här huset, men jag förstår ju att det har ju hänt en hel del tragedier här. Det skvallrar ju andenärvaron om. Ett vanligt förekommande fenomen har varit att jag har sett saker komma och försvinna väldigt snabbt. Så det tror jag nästan är någonting som både elever och lärare här kan uppleva. Tänker nästan att vi kör igång. Klockan är ju som sagt har slagit efter 12. En bra tid. Så jag tror vi går en runda. Jag tycker vi går på alla de här ställena igen. Där du har gått runt innan. Och så tar vi med utrustning och ser om vi kan kommunicera med det som är. Spännande. Kör vi. Jag vill säga bara en sak. Det är så roligt. Vi nu benämner några. Och du pratar om viss energi. Micken bara. Så det bryter det bara. Aha, okej. Aldrig hänt den där. Det är också helt otroligt. Hur stängs inte dörrarna? Jag tänkte på om dörrarna hänger ihop med det här larmet som gör. Att de stängs, men det gör de inte. Nej, larmen går igång. Det brukar det inte göra. Nej, det är bara det är intressant. Ja. Spännande skola. Ja. Det händer lite grejer nu. Direkt efter briefing med Andreas. Och sen efter det, alltså jag menar, jag myggar där för att få bra ljud under dialogen. Jag har aldrig hört sådana störningar direkt. Han nämnde något så. Det är intressant. Var dörrarna öppen eller stängt? Ja, den var öppen fortfarande. Jag filmade också. Så på om man skulle, att minnet inte är med så har man någonting. Ja, men jag tänker, nu kan vi faktiskt gå igenom lite grann vad som har hänt eller vad ni har upplevt på skolan, så vi ser lite grann om det stämmer överens med det du känner av. Och om man tittar på den här delen som vi står nu i, så är det ju en del som ni har upplevt ganska mycket i. Och det som är intressant är den här korridoren där du stöter på den här som du kallar som vandrar i den här korridoren här bakom. Och det var ju det lite grann du berättade tidigare att du upplevde det ganska tidigt när du började här. Ja, det är den korridoren som jag berättade om att jag hörde fotstegen i när jag precis var ny på skolan. Och det är också den här korridoren som flera kvällsvaktmästare och även elever som de också har fotograferat noterar att sal 64, att det lyser i den. Vaktmästarna släcker ner hela skolan. De ska precis gå och så tittar de ut genom det här fönstret ut och så ser de att det lyser där uppe. Märkligt. Men det är ganska intressant ändå med att du fick snappa upp någon här uppe som gick. Jag känner hans energi just nu. Det är som att när vi pratar om honom så kommer han närmare. Okay. Han vill liksom så här bort med oss. Alltså han tycker inte vi ska vara här. Han tycker vi ska... Det är ganska hotfull energi. Hotfull kanske är överdrivet, men egentligen är det på sin plats. För att den är väldigt sådär liksom att hela min egen energi blir så att jag vill liksom så här knuffa bort det. Så stickar eller det här hållet liksom. Stå inte här och klo liksom. Här har ni inte något att göra. Okej, det är känslan. Ja, och jag är ju inne lite på att det är han har varit med och konstruerat här, byggt på något vis. Och sen pratar vi lite grann om längst ner där borta den här...
omklädningsrummen och när du passerade längre in där du fick kontakt med Felicia. Ja. Där är det ju faktiskt under golvet där en gammal bassäng. Okej. Det sägs, det går en liten sägen på skolan som vandrar, att någon drunknade där nere. Jag vet inte om det var flicka eller pojke eller barn. Det är ett obekräftat rykte, men det har levt och varit väldigt envist i minst 20 års tid. Sanningen är att ingen vet ju någonting, men det är väldigt envist rykte. Så det är intressant om det är hon, Felicia, om det nu skulle vara så. Det är därför ska vi grotta lite mer i, tycker jag. Jag tror ju definitivt att ryktet att det finns någonting där, att det ligger något belägg för det. För jag tror att alltså, ur personers egna upplevelser och de anekdoter som uppstått. Sen blir det intressant att se om det är så att det faktiskt är en sån tragedi som har skett där, eller om det är något annat. Till det här får man ju addera alla år av elever som själva säger att de har hört fotsteg och känt känslor när de kommer och hämtar saker ur sina skåp på kvällar och sånt där. Det är inte liksom kopplat eller bekräftat till en särskild plats eller händelse, utan det är mer lite som du säger, titta sig över axeln eller man uppfattar. Känslan av närvaro är nästan tydligast där uppe. Här uppe? Ja, det skulle jag säga. 60 korridorerna. Det känns som att han är väldigt nära våran dimension på ett vis. Att han tror fortfarande att han är en livslevande människa. Och samtidigt så visar han sig som den här skuggfiguren, vilket är helt onödigt. För att andarna ser på de som ser att de ser. Så det här är ren skrämsel. Men det ska bli spännande att se om det här salen faktiskt, lampan tänds där. Ja, just det. Det ska jag ha koll på. NO-salen längst bort med det här skelettet och... Kände du in någonting där speciellt när du var där? Eller kändes det som en lugn del? Man kan ju tro att, vi tänkte just det, det är ju det är ett riktigt skelett för det första. Okej. Det är ett riktigt... Och det är ju... Även kraniet är ju riktigt där. Hjärnan. Och hjärnor. Där är det nog någonting, tror jag, som är tidsstyrt. Jag får ingen kontakt. Jag provar att försöka få kontakt via den podden. Jag ser ingenting. Men jag känner någonting. Det känns som att det är någon som följer med lite grann där också. Så att jag tror... Det påtagligaste var när jag går därifrån. Jag tar steget över tröskeln och ut. Så känns det som att jag plockar upp... Nu är något bakom mig. Så att då skyndar jag på stegen. Men inte när jag är i rummet. Utan då blir jag nyfiken. Vad är det här för rum? Och filmar runt och känner inte något större obehag. Trots interiören, så att säga. Men det återstår ju att se. Bra. Jag tänker att vi kör igång nu. Vi är igång med all utrustning. Ja. Och så går vi en runda på alla ställen, tänker jag, och försöker ta kontakt med det som du har börjat skrapa lite på ytan på. Ja, och ett litet råd inför det vi ska göra nu. Min känsla nu inför kvällen eller natten, det är ju att vissa kontakter antingen kommer bli väldigt emotionella med den här flickan. Eller så kan det vara att vi känner ett otroligt starkt obehag, den här gåshuden som kommer. Det är en energi som verkligen absorberar en ett tag. Så att känner man för mycket så får vi väl hojta till varandra. Så att inte någon tar på sig onödigt mycket. Nu kommer vi gå ner. Vi kommer gå ner till den här bassängdelen där nere som golvet är. Vi kommer köra igång där. Vi kommer gå ner allihopa. Och vi kommer köra massa olika kommunikation. Vi ska även köra, som ni ser, lurar. Jag kommer lyssna på Spiritboxen. Vad var det? Det är som en klocka bytte visare typ. Här finns ingen klocka här inne. Nej, men det var som de kastade på fönstret. Det var de som kastade där. Nej, det var här. Det var här. Som att de kastade på fönstret. Och där reagerar jag igen. Jag känner det också. Gör det? Ja, det är som att den här rocken gör ingen nytta. Nej, så det blev kallt och så håret reser sig på armarna. Och det blir intressant för jag filmade ju när ni körde briefingen på dig. Varje gång du nämnde energin lite grann så började myggan också. Det var rätt intressant. Och nu säger jag att vi ska gå ner dit och köra. Då händer det någonting igen. Det känns ju som att vi har den här mannen precis i trappan. Jag känner det obehaget, det vill jag knyta till honom. Det finns en annan energi också som jag inte satt ord på än riktigt. Men han gillar ju inte att vi står här och gafflar och pratar. Ja, precis. Det blev den känslan. Känslan blev lite sådär att vänta nu, man vill titta sig över axeln. Och det nämnde ju du förresten. Ja. Det känns som att det precis var lugnet före stormen. Jag funderar bara, ska vi låta den energin vara och vi vandrar neråt i alla fall? Absolut. Så vi kommer köra spiritboxen. Jag kommer köra med de lurarna. Det är bara jag som kommer höra svaren. När ni ställer dem rakt ut så kommer jag säga vad spiritboxen säger till mig.
Så jag ska försöka spela in det på en diktafon också samtidigt. Men vi går ner. Yes. Ja. Där såg jag en skugga. Va? Jag såg en skugga som böjde sig ner. Här? Ja, helt svart. Här var det. Det är intressant att du säger det. För jag har ju haft skuggor som kommer och går. Jag tror att det är samma fenomen som du ser. Som jag såg på min rundvandring. Och håret på armen. Det här är det första gången jag har ryst någon gång på en spökjakt vi har varit på. Nej, det var... Alltså det är hela tiden. Det bara kommer. Här var det som en skugga som... Först trodde jag att det var någonting bakom dörren. En stor möbel eller någonting. Som jag insåg att det är korridoren. Det var som en skugga någonting här. Som bara försvann. Där såg jag igen. Bakom dig i reflektionen på fönsterrutan. Det är ju, du kanske inte kommer att plocka upp det, men man ser det blir som en spegel här. Du har ingen tryck på ryggen, eller hur? Nej. Så precis en... Alltså, som att du säger, någon sitter på huk. Såg bara liksom bakhuvudet och sen så såg jag liksom halsen. Det är som någon gömmer sig på något sätt. Ja, precis. Jag vill inte bli sedd av någon. Ja, det var precis som att någon gömde sig precis på bakgrunden. Det var jävla skumt. Jag måste bara titta på det igen. För jag kastade inte ens en sån skugga. Det var mörkt hela delen ner dit. Som att det var en fåtölj eller någonting. Så jävla skarp skugga. Ja, men vi vandrar vidare. Vi tar... Varje gång jag går in nu, Tony och Niklas, känner jag som att jag får ont i ena lungan. Jättekonstigt att säga, men det har gått fram och tillbaka ett par gånger nu. Och ändå när jag går in och så tar ett andetag. Men det var så... Vad var det som... Nej, det var jag. Okay, ja. My bad. Så får jag ont i lungan. Så jag lägger på minnet om det som kommer upp på Ovlisen eller på bra. Spiritboxen. Någonting om lungan. Yes. Titta. Vi får kontakt med henne. Hon vet ju om att vi kommer. Ja. Det har jag fått inga svar på. Det är egentligen här som jag känner av henne först. Som drar sig längre in här. Det är den båten på blinkan när jag kommer in. Och det här är ett sånt perfekt fönster om man ser en skepnad gå. Så jag kommer dra igen den där också. Det tog lite tid när jag kom in. Först höll hon på med den podden. Det gick ganska fort. Sen var det ganska långt mellan gensvaren. Jag ska se om hon... Jag tror hon kommer... Hon har nog sett det när ni går runt där. När ni har satt upp en utrustning. Jag funderar faktiskt om vi ska öppna luckan. Jag gör det. Se om det vill komma upp. Ska jag ställa periskopen på luckan? Ja, gör det. Ja. Då kan se om det är någonting som är knutet i botten på. Det är nästan som man vill gå ner här, eller vad säger du, Tony? Ja, alltså det finns en väg ner. Inte där, utan där inne. Startar Ovlisen här också. Crescent. Tack. Det var utslag där. Okej. Har larmet går? Ja. Okej. Det här är intressant, för nu har larmet går och det är inte på någon intervall. Nej, alltså vi står ju här också. Här är ingen rörelse, vi har inget larm här inne. Vi har igång Ovlusen. Nu fick de av larmet. Jag kommer nu köra Spiritboxen genom en diktafon och samtidigt få ljudet i lurarna. Jag kommer inte höra era frågor, för jag hör ju bara bruset. För jag har noise cancelling i lurar, så jag hör absolut ingenting. Ni ställer frågorna bara som vanligt, så får jag se. För jag kommer bara släppa ut dem när de kommer. Precis. Det här kan bli intressant, för nu vill energin till och med registrera där nere. Tack Felicia. Gud, det såg precis ut som antennen svajade till på den podden. Det ser ut som att det var en synvilla. Fast då borde den ge ett utslag. Jo. Mans röst. Hon är här. Vacker. Vem är här? Ola här. Kvinnoröst. Har du dött här?
Har du drunknat i det här rummet? Kvinnoröst igen, ja. Okej. Gubbe, mansröst. Kvinna säger Vad heter du? Är ditt namn Felicia? Tror de sa gå. Gå. Ett larm som ljuder i bakgrunden här. Vi rör oss lite mot skrubben här, tänker jag. Om vi ska försöka få... Ja. Det lär inte vara larmat här inne, tänker jag. Plus att det är här som är känt att Felicia på något vis i efterlivet gömmer sig på något sätt. Just det. Jag fick inte gå in här. Får jag komma in nu, Felicia? Akta hålet bara där till höger. Med en steg ner. Riktigt skräckfilmshål. Okej, då kan jag förstå. Jag gick aldrig in för första gången. Jag stannade vid dörrhålet här. Vi blir ganska avbrutna hela tiden nu under sessionen. Och varje gång vi drar igång så går larmet igång. Och de försöker stänga av det hela tiden. Och det är jävligt intressant där. Vi får ju olika saker som händer när vi ska sätta igång. Det är mikrofon. Vi säger att vi ska gå ner. Då är det något som rasar. Småpigg på REM-podden. Precis när jag säger det. Det är helt sjukt. Det är helt galet. Och så kommer de med rysningarna fram och tillbaka. Och nu tänker jag så här, nu ska jag försvinna in i Spiritbox-världen en gång till här. Så ni får vi putta på mig igen ifall någonting annat händer. För jag hör absolut ingenting. Och jag försöker titta ner i backen också så att inte ni kan anspela på någonting. För jag vill bara ta rösterna från... Bra, för nu vill de... Jag tror de sätter... Nu kör jag igång. Ja. En flicka så smågig, alltså, skrattar lite grann. Var det jämt för oss, Felicia? Eller att hon håller på och leker med oss här. Hon vet. Hon vet. Tjej. Jag tänkte precis säga, ser du oss som vänner nu? Hon vet. Jag vet inte om det är att de plockar upp min tanke. Eller om det är ett annat svar. Felicia, känner du dig trygg med att vi är här? Känns som att hon tycker om att vi är färre här. Ja. Vacker igen. Hon var vacker. Maximum och vacker kommer samtidigt här då. En unge som säger... Sailing. Innertak. Tak. Vi står ju på taket av poolen. Ja, det gör vi. Är du nedanför oss, Felicia? Är du under golvet? Tyckte det sa ner. Ner. Vill du att vi går ner, Felicia? Ja. Vill du att Tony går ner till dig? Tony som står med kameran. Det är en man nu här, vet du. Hon ser... Kolla periskop. Ner. Där. Så ja. Tack, Felicia. Hon... Det rör sig lite där. Vänta lite. Ja. Han. Okej. Ja. Är det Felicia? Kan du gå mer? Gå runt helt. Kolla vad fort det går. Ja. Ner. Gå ner. Gå ner. Dog du där nere? Jäkla rysningar här hörni. Jag är inte jättesugen på att gå ner, kan jag säga. Och jag kollar hela tiden hitåt. Jag vet inte, alltså jag dras mot korridoren. Märkligt. Felicia, du får ursäkta, men jag pratar gärna med dig här uppe. Om det känns okej för dig. Försöker köra lite korta burst. Det är lite helskottas ljud. Jag hörde ingenting vad du säger. Alltså jag vet inte hur vi ska tolka det här. Vill hon att jag ska gå ner? Eller vill hon berätta att hon är här nere? Vad tänker ni? Det är så, jag vet inte, men den dialogen som förs här på Spiritboxen, det är en man som låter ganska snäll. Men det är jävla skumt. Jag hänger inte med riktigt. Jag menar, jag måste analysera det här i realtid direkt och försöka
alltså tänka på vad han säger. Jag brukar annars sitta och lyssna fram och tillbaka på det här. Men det är vad jag tror den säger just nu. Det är som han säger vacker. Och den andra säger ner. Kvinnan säger ner. Och så här. Och när jag ställer mig här säger den här. Jag tycker vi tar och går vidare till ett annat ställe också. Så ser vi lite grann om, nu känner vi efter hur det är här och det är lite svårtolkat. Ja, det finns ju en påtaglighet, men det är precis som du säger Tony, det är svårtolkat. Och det känns som att min upplevelse att hon är ganska blyg, den är kvar, men att hon har blivit lite lekfull. Hon känner nog att vi är ganska reko, att vi är här. Ja. Och det är också när larmet går, det är som att då går energierna igång här. Fast vi blir färre. Jag tror att vi var för många här när vi hade... Men det är som att hela atmosfären i skolan drar igång. Alltså så undertonat någonting. Och så det till och med aktiverar larmet här inne. Men du Felicia, då tackar vi för oss just nu. Vi kanske kommer tillbaka till dig. Tack för att du ville prata med oss. Och även Ola. Tack. Hur gick det med larmet? Eventuellt vaktmästardörren som står öppen, men de kunde inte svara på det i telefon. De visste inte, men de var tvungna att skicka ut en bil. Men rektor håller på att ringa nu och se om de kan. Rem-podden. Det är som att den vill svara där. Fick jag tillbaka här. Fick du det? Good. Bra. Och good. Ja. Att det är tyst. Vi går upp nu till nummer 62, va? 64. Ja. Och där. Och så kommer vi sätta oss och så kommer vi köra den där. Felicia, Ola. Det var intressant också. Ola kommer igenom här också. Kanske Anders också, men jag är inte riktigt säker på att det är så Anders. Faktiskt. Kan vara problem, ghost, break, starve, lasting och så en ghost, dash. Enorma störningar på... Jag kommer in i en stol som låter. På ljudet. Så har vi en stol som låter där inne. Alltså det är ganska intressant. Vi knallar upp här. Vi går upp för trappen. Den säger trappa och den säger up. Precis innan vi går in genom för dörren säger det students. Nu bombar du ut någonting som heter sad, alltså ledsen. Så det är ganska mycket som slår in på platsen som Oblösen bombar iväg. Vi ska testa Poltercom här också. Och se vad vi får igenom där. Det känns precis som någon drog i byxbenet så här. Det är som det är så här. Ja. Ja, precis. Det är kanske bra. För det är något som söker på Ja, jag tror det. Jag får tolka det som. Kommer vi scanna igenom. Här drar vi FM och AM rakt igenom. Och vi kommer ha eko på grejerna. Vi kan dra ner hastigheten och allting. Och det är ju här emellan vi ska försöka hitta de här bra svaren. Så vi får se om det är något som kommer igenom. Är det någon som är med oss här inne nu? Ja, man direkt. Vem är det? Har du dött i den här byggnaden? Här. Vem? Vem har vi med oss här då? Ska vi prova stänga av den? Ska vi prova be dem göra något ljud? Det känns som att nu när vi är här i skolsalen och de andra som är med oss i byggnaden har gått ner för att möta upp något vaktbolag som ska titta på larmet nu. Så känns det som att någonting har följt med dem. Ja, det var precis det. Det känns som att någon gick ut och så försökte dra hit dem och sen var de här en stund och sen så bara... Precis. Det är som att, precis det jag vill säga, det känns som hela rummet förändras bara. Det bara
Ingen kommunikation där riktigt som var där riktigt bra. Det var jävla skumt. Jag dras ganska starkt utåt korridoren här. Ja, men vi gör det. Vi går ut igen då. Ja. Vänta, jag har konstant i den här korridoren. Mobil eller? Nej. Malevolent. Grejen är att precis innan det här händer nu så ser jag den här skuggan han visar sig. Och han är bara 1,5 meter ifrån dig, Tony. Alltså jag har jättekraftiga, jag vet inte om det kommer höras, men jag hör värsta störningar i ljudet. Konstant. Ja. Men inte in i rummet, när vi gick in i rummet så försvinner han. Här blir kallare. Men jag kände här. Jäklar vad kallt det är. Jäklar vad kallt det blir här. Kom ställ dig här, Niklas. Här precis. Det är som att... Känn. Här är han. Och så, han rör sig hitåt. Känner kylan här. Här. Som att... Ja, då fick jag en i ansiktet. Det sa scratch. Ja, tack. Jag kände precis en världens rys när du sa det. Du byter batterier i den här ellampan. Det där är något utav. Så att det är helt nya. Gjorde du? Ja, helt nya. Jag håller på att stänga av. Ja, en stund och sen släcks det. Men mycket med batterier. Ska vi försöka ta oss till centralen då? Vi måste ju hämta nya batterier där. Ja. Och efter det så går vi till skelettsalen. Vi gör det. Då ska jag tömma kameran. Men jag kör spiritboxen hela vägen dit. Det är som han sa gå innan. Alltså han fick exit på avbrysa. Ja, det är som han sa gå. Någon annan energi som följer med oss här. Känner du? På armarna igen. Ja. Ja. Guy. Hej. Hej. Berätta. Nu var larmkillen här. Och han efter mycket letande nu så har vi konstaterat att det är ett larm som går i vaktmästeriet. Och vi trodde att det berodde på att dörren har stått öppen. Men det hävdar han att det inte är, utan han säger att det är en dekoder som har larmat alla gångerna. Och den sitter i en vinkel inne i vaktmästeriet. En bra bit från dörren. Han säger den reagerar bara på rörelser. Men är det där vi har varit? Nej, vi har inte varit där. Nej, vi har inte varit i vaktmästeriet. Men det är den dörren som har stått öppen där. Och jag har ju tänkt att det måste finnas en magnet... en sån här skalskydd på dörren med magnet avkänning. Om den ska kunna känna av att dörren är orsaken till larmet. Och det är den dekoden 3033 som har larmat hela kvällen. Och den sitter alltså i en vinkel inne i vaktmästeriet som bara så att säga uppfattar rörelse om man är inne i vaktmästeriet. Så där vi har haft rörelse egentligen. Någonting har ju rört sig. Där, ja. Jag tror inte vi drar igång landet om vi går ner nu. Ja, men då kör vi. Jag tycker, ska vi ta det då? Ja. Eller vill du... Ska vi bara tömma... Jag tror vi behöver ladda lite batteri bara. Och tömma lite grejer bara. Så går vi ner dit då. Då går vi in i vaktmästeriet där jag säger att den här däckarna har aktiverats. Och här inne har vi inte varit än, så det är lite märkligt. Och den sitter alltså... sitter den. Ja, där uppe. Så ska ni känna av rörelse, då måste man komma runt hörnet här i alla fall. Ja. Och här har vi inte varit överhuvudtaget. Nej. Märkligt. Men dörren har stått öppen hela tiden. Ja. Dörren har varit öppen, men här har jag aldrig varit in. Nej. Men bra, då vet du... Det är ganska intressant ändå. Jo. Då är vi inne i den här aulan och vi provar att köra lite spiritbox och gå runt och känna av lite grann innan vi får kontakt med någonting. Vi har ju de här nallarna faktiskt aktiverade på borden här. Både den här REM-teddin och den statiska nallen. Det ska bli ganska intressant där, för att jag stod uppe på etaget här ovanför och kände att jag ville instinktivt gå ner hit. Så vi får se om det ligger någonting i det. Yes. Kör får vi se. Kan du röra någon av de här nallarna på bordet? Kan du gå längst ner här så kommer vi se det i så fall. Så till om du känner till, om du känner in någonting. Ja, här är någonting. Jag rör mig hitåt, så först känns det som att något var bredvid Niklas. Ja. Det var som att jag trodde att det var Niklas, men så tittade jag och såg att Niklas stod 2 meter bakom. Det var intressant. När jag går upp för trappen så åker mitt halsband upp hit och ner 2 gånger. Jag vet inte om kameran fångar det ljudet. Kolla det. Jag måste få gå igen. Nej.
gud, här får jag riktiga rysningar. När jag går upp för trappan som halsbandet, att man tar tag i det så här. Så precis säga att jag vill gå upp på scenen här och vara lite pajas inför de andra eleverna. Tills en lärare tar ner mig på något sätt. Det här är en annan energi. Det här känns mer som en... Först inte jag säga pojke, men jag tror att hon får en bild. Jag först tror att det är en pojke, för hon är kortklippt. Sen ser jag att det är en hon. Hon visar en preferens i mig. En ganska liten tjej som jag känner som är kortklippt. Och så är det här med det här. Lyfter du halsbandet på Andreas här? Så den gå. Gå. Ska vi ta oss till NO-salen så måste vi kolla igenom. Helt klart. Den här korridoren som jag tyckte var ganska märkliga fenomen. Svårt att sätta fingret på, men likväl en aktivitet. Ja, så här känner jag hur det kallar det. Man kommer in, det är som att man ser någon går mellan dörrarna fast de är stängda. Här precis. Så det är egentligen när jag passerar här som jag känner att jag kom från det hållet från början. Och precis här vid den båten när jag kom, då var det så här. Vad är det här? Vad är det för sorts passage? Känner du någon skillnad på värmen och kylan här nere? Att det är något speciellt? För att det är svalare här, känner du? Ja, alltså det är som att vara i två olika hus. Ja. Det är som att gå in och utomhus. Jättepåtagligt. Men den här delen av byggnaden förbryllar mig väldigt mycket. Jag tycker också det är märkligt. Och här blir här många upplever och tycker att det är jäkligt obehagligt att gå. Ja. Just kylan, men även att det... Ja. Men det är det som är grejen. Vad är det för slags kyla? Är det vanlig kyla eller någon annan slags kyla? För om kylan påverkar en att man ska reagera, att det är obehagligt. Det låter ju lite... Vi får här då. Vi kollar. Är det någon som är här? Vem? Kan vi få ditt namn en gång? För- och efternamn. Jag tycker vi hörde igenom den väldigt lågt. Eller att det kom här inne. Men det spelar ingen roll. Det är så vanligt. Men jag kunde inte avgöra om det var att det låg i något mellanregister som kom in. Eller om det kom här. Sättet som personen pratar på känns lite sådär... 70-tal kan låta som ett märkligt uttalande. Men det är den liksom bilden jag får utan att kunna precisera. Det är bara så 70-tal. Det är så himla vanligt. Vad ska ni ha det för? Lite så typ. Vi går upp då. Jag vet inte vad ni säger, men jag tänker att det här blir den avslutande sessionen här inne i NO-salen. Då har vi varit runt på alla ställen. Så ser vi om det är något sista här inifrån. Då får vi se om det är skelettet, hjärnan, kraniet, om det är något som vill säga någonting. Någon som är här då? Vad heter du? Mycket kom det. Vad heter du? Vet inte. Hör. Ja. Mycket kom det. Men har de haft dem här? Jag hör inte vad han säger. Va?
som mandrar. Lax då? Det är som lax då. Det är som lax då. Ja, klart att det är det. Du vet vem vi är? Ja. Vem står bakom mig? Anders. Han var nära. Det är så jävla sjukt. Det är som att du får skelettet och kraniet att prata. Ja, men det är jäkligt märkligt när jag kommer nära att det bara... Du kan köra en liten EVP om du vill. Och vi är tyst. Om vi har någon här, kan du säga ditt namn högt i det här rummet? Det börjar bli störningar i micken här också. Det är som med iPaden som jag har haft för lite ljuskälla. Jag glömde dit med en ficklampa. Som passar på att smygfilma lite. Vissa barnbarnen. Där kom det igenom ett EVP som sa tsch. Alltså? Hörde det. Precis när det var. Vad sa du med iPaden? Batterierna är helt dränerade. Jag hade nästan fullt. Nu är det nere på 8. Det brukar inte hända. Det är jättebra batteri. Ja, den kan hålla hur länge som helst. Märkligt. Mycket med batterier. Det har vi märkt av huvudkameran också. IR-lamporna. Sista chansen när du kommunicerar med oss om du vill. Så är det någonting du vill hälsa, någonting du vill förmedla, någonting du vill säga. Kan du göra det nu? Knacka någonstans. Kan du nynna lite för oss? Min telefon vibrerar till. Jag har en flygplansläge. I fickan? Ja. Så konstiga grejer. Det hade jag också förut. Jag tänkte, vad fan. Jag har ju satt den i flygplansläge. Jag kan visa det här. Ja, när det går. Flygplansläge. Och den vibrerar till i min ficka. Vi får börja med att tacka Äppelviksskolans elever som skriver för tidningen Milo samt lärare och rektor för att vi fått möjligheten att utreda er skola. För första gången så skulle vi genomföra en utredning i en skola tillsammans med mediumet Andreas Österlund. Enormt spännande och intressant att få utreda en aktiv skola där många vittnar om att det händer spännande saker. Vi kom inte att bli besvikna eftersom det nästan startade direkt med att larm och dörrar stängdes flera gånger. Ett larm som kom inifrån vaktmästarens rum där vi inte alls var. För att larmet ska starta så måste man stå inne i rummet framför rörelsedetektorn. Men som sagt, där inne var vi aldrig. Det var nästan som att energierna ville försvåra vår utredning redan från start. Under Andreas solrunda så fick han kontakt med vaktmästaren som rör sig i korridoren högst upp. Samma korridor som lärare berättat om att de hört steg komma gående trots att ingen var där. Vi försökte få svar på vem skelettet i skolan hade tillhört och vems krania och hjärna fanns att beskåda i skåpet. Men tyvärr kunde vi inte tyda de många ord som kom igenom när vi försökte. Det som kommer att bli extra intressant med denna utredning är den gamla poolen som numera är täckt av ett golv. Historierna och rykten om den lilla flickan som drunknat där på 30-talet pratas det fortfarande om. Och stämmer verkligen detta? Andreas gjorde ett tappert försök med att kommunicera med henne och får igenom namnet Felicia. Om detta stämmer med den som drunknat kunde vi inte få fram. Andreas förnimmer även en flicka i skoluniform som man kallar för
tysta Stina, men hon håller sig mest i bakgrunden. Detta kommer att bli en utredning med många märkliga saker som hände, som var svåra att sätta fingret på. Till exempel, vem hyschade oss i NO-salen? Ett EVP som fångades på kameran. Batterier som dräneras, och även Andreas surfplatta dräneras vid ett tillfälle. Tyvärr så fångade inte rörelsekameran några bilder under bassängen, men jag kommer aldrig glömma känslan när man står där i totalt mörker. Så när vi tittar på helheten för Äppelviksskolan så kan vi helt klart säga att någonting finns kvar i lokalerna. Men frågan är om det inte är så att dessa energier gör sig mer hörda på kvällar och nätter och på så sätt låter elever studera och utbilda sig i fred på dagtid.